Det var inte Björklund, det var Vinblad. Som var där ute och riktade det inspelet och så blev det olyckligt. Mellan det som väl såg ut att vara Cavander, vi får kika på det. Den touchen är bra, kommer runt Jant och så kommer det inlägget. Det blir en olycklig situation.